Jag är ju inte helt hundra på hur bra jag kommer kunna göra. Det är däremot jag. Så jag kan F5. Den där är liten. Den enda svagheten jag ser med F5 är att den har inte så jättemycket engine power. Annars är den jävla bra. Flanken är skettung. Varför valde du den då? Varför valde du inte F16 eller någonting annat play to win? F16 kommer jag inte ihåg hur man kör och Hornet känner jag är fuck it för en orm. Okay, fight on! Oj helsike, vad den här inte vill turna just nu. Men vill jag höra OverG? Du vill inte höra OverG. Det är väl det jag har att säga. Oj. Fick inte upp kanon, men jag hade dig låst där. Hade jag. Ja, jag blev för ivrig, får jag väl ändå säga. Jag borde inte tagit det skottet. En annan rolig sak med F5 man alltid har, det är ju Eyeball Mark 1. Det där är ju marken. Ja, det var en manöverkill. Åkte du i backen? Ja. Och... Fight on! Over G. Den ryska tanten tycker inte om det, eller? Självklart inte. Oj, helvete. Och nu har jag satt det på engelska, men... Nej, sagt vad, jag... Punchar ju lite effekt ur flanken. Jag försöker. Oj, jag kan inte göra en sån turn. Misstag. Ja, jag är säker på att jag körde nu. Alltså, det där, ledsen, men du svängde precis in framför mig, bokstavligen. Time for the magic trick! Nej! Ah, var det kulor? Nej, du flög sönder ditt flygplan! Fan, så jävla hårt pullar jag ändå inte. Uppenbarligen! Jag liksom bara, åh, nu ligger jag bra läge här. Bra läge, bra läge. Och liksom, wait, jag sköt inte. Fight zone. Go time. Ja, den här gången ska jag i alla fall inte trycka på Cobra-knappen för... Jag har ju sett vad den gör. Ja. För långt avstånd. Utnyttjar lite eld i alla fall. Ja, mästare var det bara, yes, nu har jag, kan jag säga, jag har faktiskt öppnat eld och det var ju faktiskt i din generella riktning. Bokstavligen generella riktning. Finns dock ett problem med det, du tappar höjd rätt fort. Försök att inte krascha in i marken igen, Airbussy. Det säger du till en flanker som är sketatom. Du har två motorer på det där planet. Ja. Fortfarande är det svintungt plan och... I have completely lost you. Beep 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 beep. Beep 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 beep. Ah, tjena. Ah, vi tappade energi på precis samma tillfälle, vilket dessvärre gjorde att jag kunde bibehålla mitt läge här. Fast inte länge till, va?
Nej, jag tänker inte göra Chesters misstag. Har det varit så jäkla svångt som helst om det här var en SU-35? Med thrust vectoring menar du? Mm, helvete vad den hade pullat då. Där hade vi någonting, ja. Jag var så jävla låg. Jag hade dig låst och allting redo att skjuta. Och det var så låg att hade jag försökt gå in i en position för att skjuta dig så hade jag smackat backa. Då stannar vi här då. Så får vi se hur du lyckas med den saken. Där hade vi dig. Okej, lugna dig nu, Flonk. Och där tappade jag bort dig. Nej, där. Din skugga avslöjade dig. Yes! Snyggt! Jag fick faktiskt ihjäl dig en gång. Jag tappade för mycket fart där. Men det var snyggt skjutet av dig. Ja, fuck. Jag förväntade mig egentligen inte att jag hade fått möjlighet att faktiskt skjuta dig. Men det är... Nej, men jag borde hållit uppe farten när jag flög så lågt. Men min tanke var att jag ville bibehålla bränsle.